Välkomna, välkomna ska ni vara till Pokémon-mästarna! Idag är jag, The Hoax där, och förhoppningsvis har ni fått med mig redan i part 1 och part 2. Och nu är det dags, ja, part 1, part 2, varför säger man ena på svenska och andra på engelska? Det spelar ingen roll, för nu är det dags för part 3! Nu är det dags för lite löskort som jag tänkte ta mig in här. Mestadels är så kallade Japan-exklusiva, som man vill säga att de heter. Helt och helt hållet Japan-exklusiva är det inte. Många finns, eller många. En del av dem finns, som bland annat Wizard of the Coast promos. Och sen hade jag några engelska där också, lite från Best-serien. Jag tänkte bara ta mig in i de här innan vi dyker ner i lite mer info om dem. Whoop! Jag stack den. Och sen så kanske vi kan få tag i en till här utan att sabba för mycket. Så jävla mycket tejp. Tejp! Va? Va? Fortfarande jävligt mycket tejp. Ja. Vi börjar väl med de lite tråkigare engelska korten då. De som ni kanske redan har sett. Det är en större chans att ni inte har sett de japanska korten. Och då väntar vi med dem. Vi kan ju spara det bästa till sist, va? Jo, så. Ska vi se hur man tar sig in i den här barnsäckan. Det var tejp. Ännu mer tejp. Ah! Så där kanske vi kan börja närma oss någonting. Och ja, titta. De här var ju alltså från The Card Collector, som jag snackade om innan. I part 1 då, vill säga. Ska vi se om vi kan få visa hans visitkort lite finare. Alltså, The Card Collector. Many thanks for your purchases. Please enjoy your cards. Feel free to visit our website or contact us if you're looking for more cards. We stock singles, promos, boosters and much more. Also please visit our outlet on eBay, bla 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 bla. Det känns ju som att detta borde ha varit part 1 istället, men nu är det ju alldeles för sent för att ändra. Har jag köpt ett Played-kort där? Ja, det händer. Eller det var kanske till och med bonuskort här kanske det har varit istället. Jo, men den här har jag inte köpt, det är ett bonuskort. Titta, en japansk Machamp. Man ser ju att det är lite annorlunda den här än den engelska, lite i färger och så vidare. Och sen har du ju inte first edition loggan här, så då måste den ju vara mer värd, eller vad? Och här har vi en Aerodactyl. Det är från någon serie som jag inte är bekant med, men det är väl någon, vad står det här? Black and White 4, ja. Och så har vi en, något med Luna. Den heter Luna. Luna Lovegood, den heter Luna. Och så fick vi en Squirtle. Titta på den ni. Squirtle. Ja, där fick vi ju lite grejer. Och nu ser ju bakgrunden ut så här istället för det där Pocket Monster. Usch, vad tråkigt bakom. Nej, det var ju den fina. Tror jag hade lite skräp i bakgrunden. Ja, så här har vi då skillnaden på nya och gamla. Båda japanska. Så då går vi vidare på de jag har köpt in här. Han sålde de här best carden så fruktansvärt billigt, så jag var ju tvungen att köpa på mig dem. Alltså, så här har vi alltså en Electabuzz. Sexy as always. Och så här, ja, fina Pokémon-tejpen igen, alltså. Ska man ta bort den? Jo, men det kanske vi ska göra. Tillräckligt för att titta i alla fall. En Dark Ivysaur, också från Best. Och så är han ju Best också. Och så har vi Rockets Sneasel. Så där, ja. Och nu tänkte jag börja gå in på det lite roligare här.
Skype, watch, watch. Ja, barnsäker den här också såklart. Ja, men titta, han är ju så snäll ändå med de här tejpbitarna. För han har vikit dem så att det är liksom bara bam, ta tag i dem, bam, bam. Det var därför det gick så lätt. Jag trodde bara jag var duktig, men det var inte. Han har ju förberett halva jobbet åt mig. Ja. Det är alltid kul med bonuskort. Man blir så glad för bonuskort. Även om det inte är liksom något specifikt som man liksom samlar på, så är det liksom, det ger lite själ på något sätt ändå att samla på sig dem. Att, tänker man, ja men de här fick jag ju av de här, det är liksom, de hamnar bara inte direkt i en samling med massa nummer, utan det, de ger ett minne också på något sätt. Usch vad djup jag låter. Usch. Jag ser till mig när jag låter sådär. Titta, ett till visitkort på det. Är det? Det är inte fler bonuskort. Det är inte fler bonuskort han har plockat i här. Jo, men det är det. Det är det. Och här så snackar jag om att jag var så glad för bonuskort. Titta här, en Nidoqueen från Jungle. Den var ju nästan bra skick också. Den var ju väldigt bra skick till och med. Ja då, och så bakom det har vi en... Ja, nu är det lite nyare kort igen. Jag får inte mina äldre kort. Kan jag ju inte ens namnet på. Vi kallar den för den fula ankungen som blev en svan. Så där har vi fula ankungen och där har vi svanen. Och det är så pinsamt. Jag har ju spelat igenom de här spelen då och ändå sitter den inte. Wow. Där har vi en lillpurt hund. Och här har vi en curlia. Kunde jag bara varit så curliga där? Det kunde jag visst utan det. Ja, men det är ju också någon slags... Tillhör ju samma serie där då som vår tidigare lilla kort. Och då hoppar vi vidare och in på... Vad ska vi ta? Vi tar och börjar med en... Lieutenant Surge Jolteon. Och de här är ju från promo-promokorten då. Så här, promo, nej, comics spelar roll vad jag sa. Där har vi den i alla fall. Riktigt, riktigt läcker. Efter den har vi en Electabuzz. Jag sysslar han med det här, va? Båda de här ska ju då tillhöra gymsetten. Här har vi en Jigglypuff som ni säkert känner igen från Wizards of the Coast promos. Sing for me. Och så har vi en Togepi. Don't worry, be happy. I'm happy as fuck. Yeah, I can see that. See you. Därefter har vi en Meowth. Ja, man hade ju velat läsa vad det står där, va? Jag tror det står Meowth där. Meowth, jag tror det. Och så har vi en, titta på den, den var ju väldigt läcker. Erika Stratini. Erika, vet jag. Jag chansar ju på att det är Erika Stratini, det måste det vara. Det kör vi på och går vidare till ännu en Meowth. Den är ju känd från Wizards promosätt. Oglittrig den här istället. Och det är från alltså Gameboy-promosarna. Den är ju riktigt snygg, oglittrig får jag faktiskt säga. Mer än vad jag trodde. Och här har vi en Farfetched. Och den ska väl vara från The... Är den från The Vending Series? Den är från The Vending Series och den är alltså helt glossy. Som de kallar det. Så man känner och jämför mellan två olika kort. Så den här ska vara sträv och den här... Jag vet inte om man hör skillnad.
Det är mycket blankare, mer som ett, inte riktigt som ett foto, men nära på. Ja, det var Farfetched i alla fall. Och vi går vidare till en Persian. Kanske till och med Dark Persian det där. Och den är också känd från Wizard of the Coast promos. Och här ser man ju ännu tydligare Giovanni bakgrunden eftersom den inte är hollow. Ja, och vi går vidare till en så kallad Imakuni. Och han är ju... Här har vi Koga's Ninja Gym. Har vi alltså en koffing där mitt i. Jag bara skakar ju. Jag kan inte hålla i kortet, va? Det är ju så läckra de här korten. Man blir så glad. Koffing. Det kan låta som en koffing. Ja, och sen går vi vidare på en computer error. Hörde att den kanske skulle vara glossy också. Ja, den är glossy som stryk alltså. Den känner man här. Känn på den, känn. Ja, men känn på den då. Ja, nu känner ni, va? Ja, jag menar det. Så glossy den här. Jätteglossy. Och här har vi sedan en Super Energy Retrieval. Och det var en ordentlig misscut på den. Titta. Också glossy. Jätteglossy. Den är ju känd sedan tidigare också. Men här har vi någonting. Vi har en Mystis Staryu från gymserien. Misty! Och därefter kommer en Mystis Tentacool också från gymserien. Eller också från och från, de är ju promos allihopa de här. Och även de här då tror jag ska vara promos. Trots att det står liksom att, trots att det står ett set så där, så är inte de där japanerna så noggranna med det, va, utan de bara sätter det här, skicka in det, vi satte en bild på den, va, det blir bra med de stjärnorna från ni och så skickar vi in den bilden, det blir jättebra. Och så har vi en Whooper eller två. Ja, jag vill också vara med. Ja, men jag vill vara längst om. Ja, kan vi inte byta plats då? Nu, tror mig eller, men nu har de bytt plats. Lova. Ja, och så sist så har vi en plastficka. Eller plastficka. Det är väl en toploader får man väl säga. Med den här svinsexiga Pikachu. Ja, så vi vi behöver inte öppna den egentligen. Tejpen sitter ju så fint där. Men vi har i alla fall en Cubone från Vending Series. Och det är en sån här gloss igen, va? En gloss igen. Jätteglossig gör den. Och det är sån häftig artwork på de här bilderna, va? De äldre, det ska vara old school. I just love it. Ba-ba-ba-ba-ba. I'm loving it. Nej, nu är det där reklam. Det var inte meningen. Ät sallad, det är nyttigt. Och så fick ni en sneak peek på den här. Men det var alltså en Brox Onyx. Även den från gym-serien. Blir lite serien. Lite svengelska. Swenglish. I'm so cool. I'm speaking some svengelskalish. Yeah. Nej. Det var väl de sista korten jag hade där.
Så som sagt, jag är ytterst taggad på att köpa in mer Japan-exklusiva kort. Får vi se om det blir någon mer video på det, det vet man aldrig. Men blir det det, eller om jag kör på mig tillräckligt mycket och känner att jag vill visa dem, så är det klart att det dyker upp någonting då. Nu höll jag nästan helt på att glömma bort. Jag hade ju en liten överraskning, sa jag också. Och det har vi alltså i den här, va. Så den tycker jag vi öppnar innan vi avslutar också. Jag kunde inte motstå att köpa de här när jag såg dem säljas av samma säljare. Så det blev ett litet inköp. Det är 4 stycken. Och det är alltså frimärken. Lite olika Pikachus. Ska det vara brev så här på baksidan också, men det är ju inte så att man använder sig av de här, utan det ska vara väl inplastat allt det här. Det här kommer jag inte öppna i första taget, alltså, kan man ju säga. Sen har vi ännu mer Pikachus. Titta. Så läckra så. Och baksidan var lite kul. Säkert jätteroligt också om man hade fattat vad som faktiskt stod på baksidan. Man står Archibald och tänderna och Team Rocket är nätet som vanligt. Och sen så har vi en snygg tjej som vaknar upp. Och Team Rocket är där som vanligt. Och sen har vi en kille som käkar och Brock... Vad fan? Vad är tjejen han spanar in då? Jag får väl vara tjejen där då. Det är Ash som spanar in tjejen istället. Och så har vi en Misty på det. Och så tittar de på TV och tycker det är jättekul. Och så kommer Gary och bara förstör allting. Men de är fortfarande glada. Ja, nej, det var en bra story det. Det hängde jag med på. Och här har vi de läckraste. Titta här. Här har vi den från kortet här, va. Det är samma artwork på den. Och det är ju... Man känner ju igen dem från bilderna de här, va. Titta. Åh, så sexy. And I've got them. Och bakgrunden. Och det är från Mewtwo Strikes Back. Det där ju. Och så var det den fjärde och sista. Och där har vi Flying and Surfing Pikachu. Pikachu. Pika. Hur man nu säger. Pinsamt. After all this time. Always. Nu var det slut på det lilla roliga och får vi se om det blir några mer delar av de här. Jag hoppas verkligen det. Om man kommer över några till bra priser så kommer man ju köpa. Kommer de här till riktigt bra priser, så då blev det att man bara köpte den ena efter den andra och man var bara tvungen att ha mer. Men som sagt, hittar jag lite fler kort så är det såklart att jag kastar upp någon video på det. Om intresse för det finns, så skriv ni i kommentarerna om ni vill se mer av det här, av den här typen av videos. Jag tyckte det är jättekul att göra de här grejerna i alla fall. Det var allt för mig för den här gången. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och så ses vi kanske igen. Ha det bra!